Varmt välkommen ut till det gröna och till SM6 YS-zon ER. Ja, här sitter jag verkligen mitt ute i det gröna och bara njuter av den här lilla vackra sjön med skogen runt omkring. Ja, verkligen en fridfull plats, så att det känns ju kanon här och ta en liten rast efter drygt 50 minuters promenad i kuperad terräng längs Bohusleden. Ja, kan du inte hitta en bättre plats att ta en rast på. Hur man än tar sig ut ur det gröna så spelar det ingen roll, utan det viktigaste är att man kommer ut och får röra på sig lite grann och får hålla på med den fantastiska hobbyn amatörradio. Men jag måste ju säga att det är väldigt svårslaget att komma ut på sån här plats och bara njuta och få köra lite radio. Nu när sommaren är här så vill jag komma ut och kunna göra mer naturupplevelser och ut och njuta. Jag hoppas verkligen att sommaren kommer att bli så här fin som den är idag. Så man kan ge sig ut på lediga stunder och bara få njuta. Ja, det kan både vara med och utan radio, men det är ju inte dumt att ha med sig en liten portabel station om man får tillfälle vid en sån här promenad. Och ja, jag har tittat lite grann på en packningsmöjlighet för att få med mig allt detta som krävs för en dagstur så här som jag håller på med idag. Det finns ju många olika sätt att aktivera Parks and Wear och Flora och Fauna. Ja, de sätten som vi radioamatörer använder när vi aktiverar naturreservat. Och man kan ha med sig mer stationär utrustning och sitta vid en parkbänk innanför naturreservatet. Eller man kan ha med sig lite mer lätthanterliga utrustningar som man kan bära med sig några 100 meter med lite större batterier för att hålla på lite längre. Eller så bär man en lite lättare utrustning som man kan få med sig i en midjeväska. Eller man kan också få med sig en sån här dagsryggsäck ut på lite längre strapatser. Eller varför inte ha med sig allting i en bröstficka som man har med sig ut på sin fjälltur till exempel. Ja, det hade varit fint att kunna få kontakten på kortvågen ute på sin fjälltur förstås. Under dagens utflykt så har jag haft med mig min midjeväska från Savotta som kallas för Askare, som jag tidigare gjort en liten film om. Och ja, den är riktigt bra. Jag har med mig allting jag behöver för radion här i. Radion, batterier, koaxialkabel, kontakter. Allting som man kan tänka sig för att aktivera POTA och Flora och Fauna. Är riktigt bra. Och Savotta har ju en mängd olika produkter som är gjorda för tuffa tag. För den finska försvarsmakten och för lite mer krävande friluftsliv kan man väl kalla det för. Men det går inte att ha på sig det på den här ryggsäcken på stan också om man vill. Den heter Kahaka, den är på 25 liter och är en så kallad dygnsryggsäck. Och ja, den är gjord verkligen utav fantastiskt fint material och väldigt genomtänkt. Jag tänker inte gå igenom ryggsäcken idag, utan det här var min första mer rejäla promenad i kuperad terräng för att känna på mig lite grann hur den känns, hur den låter, om den knakar mycket, om den är besvärlig att bära, hur ska man packa den här ryggsäcken på bästa sätt. Och än så länge på den här rejäla promenaden över stock och sten så måste jag säga att intrycket är ju fantastiskt bra. Och jag gillar verkligen att man kan sätta fast midjeväskan på ryggsäcken med så kallade för G-hooks. Och midjeväskan från Savotta kan man sätta på, tror jag, på alla deras ryggsäckar. Dels här på framsidan men även på sidorna beroende på vilken ryggsäck det är. Ja, jag är verkligen supernöjd och det blir ju mer prova och testa med den här ryggsäcken för att se vad den går för. Men om en ryggsäck heter skärmytsling, då förstår man ju att den är tänkt för att klara av tuffa tag. Och det jag gillar med den här ryggsäcken så här långt, mitt intryck, det är att jag gillar faktiskt hur den ser ut. Jag tycker den ger ett väldigt trevligt intryck. Man kan sätta på midjeväskan så här. Stora sidväskor där jag kan få plats min utrustning. Jag har med mig kokkärl här nu. Jag kan få med mig portabelmast, mina vertikala antenner. Man kan ta ut här ur ryggen på ryggsäcken ett sittunderlag också om man vill. Som ska göra det bekvämt för när man bär omkring på den. Men det kan man också ta ur då för att sitta lite bekvämt på om man känner för det. Och locket är väldigt smidigt. Jag tycker det är trevligt att man kan sätta på lite patchar. Och är fantastiskt bra spännen som man kan anpassa på olika sätt. Och den är ju toppmatad med möjlighet då att också sätta till en vattenflaska. Så att jag då kan helt enkelt mata fram när jag går här. Riktigt bra. Ja,
och fint att sätta fast lite liggunderlag. Jag ska ju inte ligga ute över natten här precis. Men det är ju skönt att kunna ha med sig lite grann att sitta på. När man ser ut så här. Midjeväskan sitter fast i sådana här kallade för G-hooks, och när man lättar lite grann på remmarna här så är det väldigt enkelt att lossa dem. Men kroken är så pass finurlig så att packningen sitter ju verkligen fast. Och lite teknik får man ha, och inte supervan än. Men ja, känns verkligen gediget. Och det finns ju också reservdelar här om någonting skulle gå sönder. Jag kan ju säga så här att mitt intryck är ju att det här kommer inte att gå sönder. Utan det här håller ju verkligen. Ja, riktigt nöjd med att gå fästa väskan så här. Så, och ja, här har vi askare, allting packat och klart här för att köra igång med amatörradio alldeles strax. Ja, jag har värmt upp lite kaffevatten och ska alldeles strax njuta utav det. Jag har värmt upp maten här också. Ja, det är verkligen trevligt att ta med sig ett enmanskök ut och bara njuta utav stillheten och lugnet innan kortvågsbanden öppnar upp sig. I Savotta Askares midjeväska som numera är min radioväska. Här har jag med mig allting jag behöver. Och ja, vi kan ta och börja titta lite grann här. Jag har lite nya saker här. Bland annat så har jag tagit med mig en pannlampa om det skulle behövas. Nu är det ljust och fint idag här, men framöver. Jag har också med mig ett nytt batteri då det gamla gav upp. Och det här är ett LiPo 4 batteri på 6 ampere. Och här är det ju då viktigt att man tar reda på hur mycket sin radio drar för den effekt man har tänkt använda. Och titta på batteriet, vad den klarar av att ha som continuous discharging current. Och här står det då 6 ampere. Det betyder alltså att jag inte kan mata ut mer än 6 ampere på en gång så att säga. Och det är viktigt då att man tar reda på vad sin radio drar. Hade jag nu till exempel tänkt att köra 20 watt med min Jace 891 så hade inte det går för den drar 8,5 ampere på 20 watt. Så att det gäller att titta på att man anpassar då effekten på radion utifrån vad den drar och utifrån vad batteriet klarar av. Men 6 ampere med min FX4 CR är absolut inga problem. Jag har också klistrat över polerna här också som lite extra skydd. Jag har med mig en liten påse här där jag har min kastlina som jag är väldigt nöjd med. Och ni såg i den förra filmen kanske jag hade lite en kastlineskola och har också då en liten motvikt här. Det behöver man ju inte alltid ha med sig om man tänker att köra lite mer NVS eller tänker få upp antennen på annat sätt. Men nu följer det med. FX4 CR följer ju då med i min väska här då med mikrofon, DC-kablar och säkringar ifall någonting skulle hända. Kör också då min iPad. Tycker det är väldigt smidigt med iPaden. Den väger ju lite grann förstås och är skrymmande. Men det är väldigt smidigt sätt att logga på. Och jag har också min lättfixkabel RG316 med ferriter på som ja, är väldigt bra att ha ferriter på så man inte får RF tillbaka in i radion, och det är väldigt bra när man kör N-matat. Som antenn så kör jag nu Radio Stuffs N-matad antenn, och jag gjorde en liten review på den här sist och jag är väldigt nöjd med den. Och just den här versionen klarar 400 watt på SSB, klarar 100 watt för 3FI och digitala moder. Så att det här är verkligen en rejäl ferritring i den här. Väldigt trevlig, och har ju då, är ju då en balans som absolut har då bra SVR på de band som den är avsedd för. Ja, riktigt bra, och det finns ju då också en mindre som jag provade sist som klarar då 100 watt SSB och 25 watt 3FI och data. Och han har ju också fler typer av antenner på Radio Stuffs hemsida, så kolla gärna in det. Ja, jag vet inte om man ser här för alla kablar i vägen här, men jag har fått det ingraverat här. SM6 YC On Air på den här måten antennen. Ja, tyckte jag var lite kul. Ja, det är väl allting som följer med här i midjeväskan. Så nu ska jag försöka få upp den här N-måttade antennen på något bra sätt i den här lite trånga miljön vid sjön. Så det blir lite utmaning, men det är ju lite kul. Då är antennen uppe på denna vackra plats och är inte jättehögt upp, 7 meter kanske, något liknande. Och
sluttar lite grann, så det blir väl nästan lite NVIS utav det hela. Men det är ju inte helt fel. Och hänger uppe i tråden här med, och här kan du också se hur jag har fått till det här med SM6 YSC On Air. Ja, det blir ju riktigt trevligt att få den graverad där också utav Chris. CQ Parkson Wire, CQ from Fauna. This is here on Mike 6 Papa Oscar Tango Alpha. Whiskey 2 Bravo November Alpha. Real nice to hear you. You're 5x9, 5x9 to a park over. Good afternoon, Italy Whiskey 2 Bravo November Alpha. You are 5x7, 57. Thank you very much. 44. Ciao. Oh, ciao, ciao. This is here on Mike 6 Papa Oscar Tango Alpha. QRZ. Florida 1 Bravo Lima Lima. Florida 1 Bravo Lima Lima. Hi, real nice to hear you again, Gerard. You're 5x9 to a park over. Good afternoon, you report 5-9 also. Vessel 73, 44, thank you. 27 Q-zon på 40 meter och 18 på 20 meter. Ja, fick kämpa ihop de där sista Q-zonerna. Men nu är det verkligen aktiverat, och ja, jag har verkligen fått med en toppen då här ute. Och det nya 6 amperes batteriet funkar också bra här, och ja, visar fortfarande bra voltantal, så att jag har knappt börjat röra på det här 6 amperes batteriet, trots att jag nu har aktiverat i 1,5 timmar drygt. Ja, tack så mycket för att du följer med ut, och hoppas vi syns snart igen. Glöm inte gilla och följ, och dela med dig utav kanalen här, så fler blir intresserade utav den här fantastiska hobby amatörradio. Ja, det var allting från SM6 Yngve Erik Cesar utifrån det gröna. November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray. Hi, we're Rich. Real nice to hear you. You're 5x7 here at the park over.